Ja. Oj, cykling nästan. Filma allt jag hade på lunchen, men jag missade några luncher nu. Nej, det är mer. Vi ska visa en på nästa. Det är ungefär som bad. Vi har en datum för att börja redigera. Kan du inte lägga? Oh, jag har massa kanaler. Vi. Ja, det är det. Har vi det? Ja, så när det ska vi göra det.